Oops, no, I didn't Rubeck piano, Paul Desmond altsaxofon, Joe Morello på trummor och Eugene Wright på bas. Det är Dave Brubecks quartet. Och det var en liten paus på 5 minuter. Och det där Take 5 heter nämligen ett vanligt uttryck i Amerika och England när man vill ha en 5 minuters paus sådär.